Nu har jag gjort lite grå färg. Och för att komma åt här måste man göra så här. Hur då? Så här. För att komma åt. Det här är min pensel. Som jag målar med. Så. Gillar du många färger, Tindra? Ja, det Va? ser ut som det. Det ser ut som att det gillar många. Du gillar nog alla färger, tror jag. Och jag gillar också alla färger. Nu målar jag däcken. Gröna ser det Är vara. de gröna? Gröna däck. Ser du? Gröna däck. Gröna däck finns dock inte i naturen. De finns inte i Sverige. Finns det inga gröna däck i Sverige? Nej.